Det här är en jättetrevlig kryssning som vi kommer att ha. Det temat kommer att vara diabetes. Men jag tycker att vi skålar först. Det tycker jag är en trevlig sak. Jag säger skål och välkomna hit. Kul att se så många som är här. Skål och välkomna. Jag ska ta fram våra föreläsare här. Anders Forsberg, diabetescoach, kommer till mig också här. Bengt-Olof Tengmark kommer här också. Johanna kommer också. Och Shadon. Ja, vad är en folksjukdom då? Jo, en folksjukdom det är en sjukdom där minst 1% av befolkningen har den här sjukdomen. Och så är det ju faktiskt. Det finns ungefär knappt 500 000 människor i Sverige som har diabetes. De flesta av dem har typ 2-diabetes. Minoriteten, men ändå 50 000 har typ 1-diabetes, precis som Anders. Och det är mer än 100 000 i Sverige som behandlas med insulin. De flesta har ju tabletter som typ 2-diabetes. Typ 1-diabetikerna måste ha insulin från början. Det är så att diabetesen ökar i Sverige. Det beror på många saker. Vi blir ju äldre. Och det är så att när man kommer upp i 80-årsåldern så är det faktiskt var femte som har diabetes. Sen har vi blivit fetare i Sverige under åren. Och fetma och diabetes hänger ihop. Så har man fetman gör att fler får så att säga diabetes. Och sen är det så att vi har ju ganska många nya svenskar som kommer från Irak, Iran med det största områden. Och där är det så att där finns det mycket mer diabetes. Så när man flyttar till Sverige tar man ju med sig sjukdom. Och dessutom kan det vara en risk att bara flytta från ett annat land till ett annat land som Sverige och få diabetes. Så att vi har då en större och större population som har diabetes. Och det blir dessvärre så att de som får diabetes typ 2 då, de blir yngre och yngre. Det finns tonåringar som får diabetes. Det finns ju barn som kan få diabetes när de är bara några månader. Men vuxna kan få typ 2 även när man är tonåring. Och det här är en stor utmaning för oss i sjukvården. 8-10% av sjukvårdskostnaderna pratar man om, det är diabetes. Och då är det inte läkemedel, utan då är det komplikationerna. Det här med att man kan få problem med fötterna, med ögonen och så vidare. Och det är det som kostar förstås. Och omhändertagande, lägga sig på sjukhus och sådär. Så att ballongen stiger. Diabetessjukdomen är inte en sjukdom, utan det är många sjukdomar. Och det beror ju framförallt på att vi har massa gener. Vi är födda med massa gener som kan ge oss diabetes. Man hittar alltså för varje år mer och fler diabetesgener. Olika gener för typ 1-diabetes och för typ 2-diabetes. Men också förstås det här med livsstilspåverkan. Vi rör oss mindre, vi sitter still, vi blir fetare och fetare. Och det är då viktigt. De här två bakomliggande orsakerna finns till att diabetes ökar. Varför får man då diabetes? Ja, de här två sakerna är det som gör att man får diabetes. Man kan antingen ha insulinbrist, som de här har, som inte producerar insulin. Eller så är man så att man har en del insulinproduktion i kroppen som inte fungerar. Och då har man insulinresistent. Och det är väldigt vanligt hos de som är kraftigt överviktiga. Ja, kom igen. Jättebra. Lena, kom igen. Du sa att jag har gått ner till små barn också. Alltså typ 1-diabetes kan ju barn få, även nästan nyfödda. Typ 2-diabetes, vuxendiabetes som man sa förut, det kan tonåringar ha. Men då undrar jag, du sa att det vanligaste för att få diabetes är fetma, att man inte rör på sig. Små bebisar är väl inte så väldigt feta och små barn rör ju på sig. Då undrar jag, föds de med en insulinsekretion som inte funkar? Precis. De kan ha diabetesgener som gör att de har lättare att få typ 1-diabetes som barn. Och då kan de då få en diabetes typ 1 som barn. Typ 1-diabetes då. Kort om det. Det är en kronisk sjukdom där man får höga blodsockervärden på grund av insulinbrist. Det kan debutera i alla åldrar. Man säger, så får barndiabetes. Men det är faktiskt så att en 80-åring kan också få typ 1-diabetes. Man kan få en totalt utslag bukspottkörtel som man inte har någon insulinproduktion. Det finns ärftliga bakfaktorer, men det är inte lika vanligt
som det är på 2-betes. Det är en autoimmun process kan man säga. Det är alltså att kroppen reagerar på sig själv. Att kroppen reagerar och slår ut bukspottkörtelceller. Och det kan man göra till exempel om det är så simpel sak som att man får en influensa, man får förkylningsvirus. Och det finns en koppling till andra sådana autoimmuna sjukdomar. Det finns en koppling mellan typ 1-diabetes och andra sjukdomar som till exempel sjukdomar i sköldkörteln. Man har inflammation i kroppen, de här betacellerna som finns i bukspottkörteln som ska producera insulin. Och man har då förlorat de flesta av de betacellerna, så man kan inte producera insulin. Man kan mäta antikroppar mot det här och man får då kraftigt oftast förhöjda blodsockervärden. Man kanske kommer in på sjukhus med blodsocker som är högt på 30. Och behandlingen är förstås det här med att man får injektioner, insulininjektioner, både basinsulin och måltidsinsulin. En del får också det som är insulinpump, då man har en pump som sitter fast på kroppen som ger insulin. Typ 2-diabetes så är det så att det är också en kronisk sjukdom. Har man fått den så har man den hela livet. En del säger så här att jag blir av med diabetes. Det blir man aldrig. Man kan bli av med kanske behovet av mediciner. Om man går ner 25 kilo vikt eller sköter sin livsstil, inte äter kolhydrater, då kan man bli av med behovet av massa mediciner. Man har sjukdomen kvar. Och den kan kopplas till det här med metabola rubbningar, höga blodfetter och fetma och så vidare. Och där är vanligt. Jag sa förut att det är 20% över 70 år som får det. En fjärdedel. Alla behöver inte mediciner, men det är många som har det i vuxna ålder. Och det finns en ärftlig komponent. Gener som styr det här också. Och jag sa kvinnor med diabetes, eller diabetes får det ofta. Och det är en förhöjd sockernivå i blodet därför att nyckeln, insulinet, funkar inte. Man får inte in energin i cellerna och då får man högt blodsocker. Och det påverkar inte bara bukspottkörteln. Det är också, man kan ha problem med levern, bukspottkörteln och så vidare. Och det är också så att det finns massa olika hormoner i tarmen som också är påverkade av att man har typ 2-diabetes. Det kommer en fråga längst fram här. Jag undrar, är det många människor som går omkring med typ 2-diabetes utan att veta om det? Det är jättemånga som går omkring med frågor som inte vet om det. Därför har man ju börjat nu med att till exempel ta blodsocker på tandläkarmottagningar. Man kan söka för annat på vårdcentralen och då kan man få ta sig blodsocker. Hur ställer man diagnosen diabetes då? Jo, man kan göra det på många sätt. Man kan ta blodsocker fastande, då ska man ha 2 värden över 7. Eller så kan man ta vad blodsocker är efter 2 timmar. Eller så kan man ta något som heter HbA1c. Och det är ett samlingsbegrepp på hur sockret har högt sockret har varit de senaste 6 veckorna. Och alla de här 3 olika sätten kan man sätta diagnosen på. För att man då ska kunna få diagnosen diabetes. Oavsett vilken typ man har. Det är alltså antingen högt fastesocker över 7. Eller så har man högt sockervärde efter 2 timmar. Eller så har man ett högt snittsockervärde. HbA1c är ett mått på hur högt sockret har varit de senaste 6 veckorna. Och nu är det så här att, som jag sa, så här är en progressiv sjukdom. Betacellerna i bukspottkörteln, de blir bara färre och färre med åren. Kroppen åldras, och kropp åldras också bukspottkörteln. Och den som får typ 1-diabetes, den blir av med det här. Men den som får typ 2-diabetes, den har när de har fått diagnosen tappat ungefär hälften av de celler som producerar insulin. Och sen med åren så sjunker det. Så därför är det därför många som får insulin som typ 2-diabetes även när man har haft sjukdomen länge. Så det är en utförsbacke. Och den kan inte kanske förbättras, men man kan se till så att det inte utförsbacken blir så brant om man sköter sin livsstil väldigt mycket. När vi då tittar på er eller någon annan som kommer så har vi några saker för att titta på det här HbA1c, snittsockret under de senaste 6 veckorna. Alla blodkroppar kan få socker. När man har för mycket socker i blodet så fastnar sockret på blodkropparna. Då blir blodkroppen tung och den fungerar inte, den kan inte göra det den ska i kroppen. Och då mäter man hur många blodkroppar som har socker på sig. Och det är det man mäter när man mäter HbA1c, ett snitt på socker. Dygnskurvor är jätteviktigt. Vad har jag för fastesocker? Hur högt är sockret efter 2 timmar? Hur högt är sockret efter 2 timmar efter måltid? Hur högt efter sockret när jag lägger mig till exempel? Vi kan mäta också hur mycket man har i insulinproduktion med något som heter C-peptid. För det är alltså en sak som är
När insulin kommer ut i kroppen så splittras det här och då får man, kan man mäta C-peptid, man kan mäta insulin också. Och ska man mäta antikroppar, vill man veta vilken typ av diabetes man har så kan det vara bra att veta antikroppar om man har, då vet man ungefär om man är en typ 1 diabetiker eller 2 diabetiker. Man kan ju ha samma blodsockernivå oavsett vad man har för del av sjukdom. Okej? Okay? Här får ni en härlig bild, va? Jättemånga roliga organ i kroppen. Jag har en kompis vars son är läkare och blev läkare. Han, när han pluggade så sa han till mig så här: men du, diabetes är någonting som vi hör på varenda kurs. Oavsett vilken kurs man går på, man går ögonkursen, neurologkursen, hjärtkursen eller vad man är, så får man höra om diabetes. För diabetes finns i hela kroppen. Och det är jättemånga organ som är involverade. Bukspottkörteln, pankreas, som inte producerar insulin. Eller så har man andra ämnen som gör att man får högre socker, hyperglykemi, högt socker i blodet. Är det så att levern kanske skickar ut eller massa socker på natten? När vi inte käkar på natten så måste ju hjärnan få socker. Och då får den det från lever, att det går ut socker från levern ut i blodet. Och det kanske är för mycket. Och har man inte tillräckligt mycket insulin så släpper levern ut för mycket socker. Och det kan ge att man får högt socker. Om man inte kan ta upp sockret i muskulaturen eller fettväven, ja, då skvalpar det ju ut i blodet och då stiger också sockret. Va? Och det är det som gör insulinresistens, att man får inte in sockret. Vi behöver ju energi i musklerna och den går inte in där. Vilka så kan det vara blodkärlen och tarmen som gör att man inte får tillräckligt mycket signaler som producerar insulin. När ni käkar, då får ni en signal från tarmen som går till bukspottkörteln och säger nu behövs det insulin. Och den kan också vara nedsatt. Och sen finns det en del signaler från hjärnan som vi fortfarande kanske vet ganska lite om. Men ändå, ni ser, hela kroppen är involverad i det här med att man kan få högt blodsocker. Och glukosbalansen, det är ju det att hitta en balans. Ha varken för lågt eller för högt blodsocker. Och det är det som kroppen gör hela tiden. Små doser insulin produceras för bukspottkörteln för att man ska hitta den här balansen. Och när det går snett, ja, då kan sockret bli högt eller kan bli för lågt. Och symptom med högt blodsocker, det är det här. Trötthet, törst, stora urinvägar, kanske påverkad syn. Kan vara att ett sår läker dåligt, man kan känna att man har fler infektioner. Man kan känna sig sjuk i kroppen helt enkelt. Det är ändå en del av de här symptomen på högt blodsocker. Och då kan det vara så att man äter för mycket, och det vanligaste förstås, för mycket kolhydrater, man har rört sig för lite, man har tagit fel diabetesmedicin, man kan stressa för mycket, för det finns alltså stresshormoner och insulin i varandras antagonister. Om stresshormonerna går upp så stiger sockret, och kan man då inte mobilisera insulin, ja då stiger blodsockret. Och även så, om man har en infektion i kroppen, om man har influensa, då stiger också blodsockret, för influensan är stress för kroppen. En stress för kroppen är inte att bara vara jäktad, utan det är att vara alla möjliga saker som gör att man kan känna att det är stress fysiologiskt i kroppen. Och då stiger blodsockret. Och sen om man får för lågt blodsocker, hypo betyder för lågt, då kan man känna att man svettas, illamående, darrig, och man kan bli förbannad. Jag har en patient som kommer och säger att jag blir så irriterad på min fru när jag får lågt blodsocker. Det händer faktiskt. Man kanske är frusen, man kanske inte är påverkat, och de som har haft låg blodsocker, de vet att det här känns faktiskt mer kanske än att man har ett högt blodsocker. Och om det blir för lågt, då kan det visa att man till slut blir medvetslös och går i koma. Och träffar det någon som är medvetslös så får det aldrig ge dem insulin, ni får aldrig sänka blodsocker. Men det kan alltid ge dem socker, mjölk, smörgås, socker, druvsocker, för de kan få upp blodsocker, det är inte farligt. Men att komma ner så långt som man blir medvetslös, det kan vara livshotande. Tack och lov så är det inte så många som har det. Nu har vi en fråga här. Ja. Om du inte vill äta dem när de är låga? Då ska man försöka se till så att man trycker på näsan och gapar och så stoppar i någonting i munnen på dem. Så det, måste. Det är aldrig farligt att ge folk mat. Men det är farligt att ge folk insulin. Se till att de stoppar i dem någonting så blir det bättre. Ja. Om man får för lågt blodsocker så är det så att man kan ha ätit för lite, man kan ha tagit för mycket insulin, motionerat för mycket faktiskt om det är möjligt, stressat och druckit alkohol. För att det är ju så att när vi dricker alkohol, då är levern upptagen med att ta hand om alkoholen. Då glömmer levern bort att det behövs socker. Det här, alltså mekanismen som finns i levern att man ska höja sockret när man har för lågt blodsocker, den slås ut för att levern är intresserad av att ta hand om alkohol istället. Och då fanns det
finns det faktiskt en risk att man dricker för mycket alkohol, då kan man få för låg blodsocker. Nu har jag en fråga till. Mm. Graviditet? Ja. Påverkar inte det? För jag har haft en arbetskamrat som gick ner i insulinkänningar och lite koma väldigt ofta. Ja. Graviditet är ju den största hormonella omsättningen som vi någonsin har. Alltså ni kvinnor i kroppen så att säga. Vi klarar oss utan det här, men vi har andra konstigheter för oss. Men graviditeten gör att man måste ju ha en annan energiomsättning. Och det kan göra att man får diabetes, ja. Okej. Så det finns massvis med saker som påverkar blodsockret. Och det här kommer vi kanske prata lite mer om imorgon. Men alltså det är inte så att det är bara en sak. Det är massvis med saker som gör att man kan få ett högt blodsocker. Allt ifrån psykologiska faktorer till genetiska faktorer. Så att det är mycket att hålla reda på som diabetiker. Och vad gör vi då när vi behandlar diabetes? Ja, då tänker vi så här, vi ska se till så att vi har en så bra blodsockernivå som möjligt. Vi ska se till så att vi har en bra nivå på snittsockret. Vår uppgift är också att minimera risken för akuta och långsiktiga komplikationer. Att se till så att man inte får några diabeteskomplikationer. Och jag tänkte gå igenom lite om vad det är för någonting. Det är så att jag sa att diabetesen finns i hela kroppen. Den påverkar blodkärlen i hela kroppen. Och både de små kärlen och de stora kärlen. När vi pratar om de små kärlen så pratar vi om ögat, retina, det är näthinnan längst bak på ögat. Blodkärlen som finns där kan påverkas av högt blodsocker. Vi pratar om njuren. De små kärlen i njuren påverkas. Vi pratar om nerverna. De små nerverna i fötterna framförallt kan påverkas. Och allt det här kan ske om man har högt blodsocker. Men sen också vet vi mer om att det finns en risk för stroke. Det finns en risk för hjärtsjukdomar. Och det finns en risk att man ska få sjukdomar nere i benen. Man får sådär fönstersittarsjuka, man får problem med benen och den perifera situationen. Allt det här kan man få om man har höga blodsockervärden. Och ögonproblem, retinaproblem, alltså ögonbottenförändringar, det har ungefär en tredjedel av alla de som har diabetes. För att man har gått kanske med för högt blodsocker under för lång tid. Och av dem så är det ungefär en tredjedel som får synnedsättningar. Så att det är att man skickar folk på ögonbottenkontroll. Att man får kontrollera ögonen med regelbundenhet är för att man ska hitta de här förändringarna i kärlen i ögonen. Det blir små blodkärl som försvagas, kanske spricker, det blir små blödningar. Och det kan man då sen och kanske operera, laserbehandla och injektionsbehandla så man får bort de här. Och det kan gå tillbaks om man gör det och behandlar det till tidigt. Och den enda behandlingen är egentligen att se till att man har bra sockerkontroll, glukos då, så tidigt som möjligt, att man håller sockret nere på en bra nivå. Den andra saken det är nefropati, det är njuren. Och av de som kommer in och får dialys så är det här det vanligaste orsaken. Man har haft diabetes i njuren och då får man en slutlig njursvikt. Det är då man går till dialys och då går man till njurtransplantation. Det är inte så vanligt, men det är den vanligaste orsaken till att man ligger inlagd på en njuravdelning och får dialys. Att man har haft en diabetes i botten. Och att man har äggvita, proteinuri, är en väldigt stor markör också för att kärlen påverkas hela kroppen. Kärlen påverkas i njuren och då kan man säga att det är en markör för att man ska få en allvarlig annan skada i njuren, hjärtinfarkt eller stroke, så att säga. Och behandlingen för det här är förstås att ha en bra sockerkontroll. Det här är också viktigt att se att blodtrycket är bra. För blodtrycket påverkar också förstås det här med njuren. Och det sista då, det är de här nerverna, känseln, domningar, gå på bomull, att man har en annan känsel i fötterna. Och det bör ofta kännas liksom i bägge fötterna och kan stiga upp då. Och det beror på att man påverkar nerverna och fina känseln. Då har man svårt att känna ett sår till exempel på fötterna. Och då kan det bli så att man får ett sår som har svårt att läka på grund av högt socker. Så att neuropati, smärtsam neuropati i fötterna. Det är också en sån här komplikation. Och där är det så också viktigt att man behandlar tidigt att sockret går ner. Och problemet med det här är, som jag sa, det här med ögonen och njurarna kan gå tillbaka. Men det här, man har fått där så hänger det kvar faktiskt väldigt mycket. Okej. Så att
det är viktigt att komma ihåg att de här små kärlen. Men sen är det den stora frågan som jag tänkte prata mer om, det är hjärtat och diabetes. Det finns idag ungefär 300, ja, knappt 400 miljoner människor med diabetes. Det kommer stiga, 2035 så har vi nog 600 miljoner människor med diabetes överallt i världen. Och då är det så att, jag sa att diabetes och hjärtat hänger ihop mycket. Och ungefär 2/3 av ni som är över 65 år kommer att dö av diabetes om ni har av hjärtsjukdom om ni har diabetes. Och det är en större risk, 2 gånger större risk än de andra som bor granne med om ni har diabetes att dö av hjärtsjukdom. Och det är också faktiskt så att det är vanligare att dö överhuvudtaget i för tidig död om man är diabetiker än andra grannar till er, så att säga. Och om vi tittar på Sverige så är det så att ungefär om de här 350 000 som jag sa som har diabetes så är det ungefär, ja, 1/3 som samtidigt har hjärtsjukdom. Och det är risk att dö i förtid om man har diabetes och i olika hjärtsjukdomar då. Och framförallt om man också har en njursjukdom. Och det är så faktiskt även när man får diabetes när man är 70-80 år, att det skäl lite av livet. Och det är, här är en kurva, män och kvinnor med, och det här har inte hänt så mycket. Det här var 2006 och det här var 2013. Det har blivit lite bättre för kvinnor, men vi män har vi inte lyckats bli bättre på. Så att fortfarande skäl diabetes en väldigt mycket av livet hos den som har diabetes. Alltså diabetes skäl år i slutändan. Okej? Okay? Och då är det så här. Då sa jag att man ska förbereda komplikationer, man ska se till så att man inte får så här höga blodsockervärden, man ska inte få problem med kärlen och så här. Men de senaste åren har jag börjat säga att vi måste också se till så att när vi behandlar diabetiker så måste vi göra nytta när det gäller blodkärlen. Vi måste se till så att vi skyddar hjärtkärlen. Och det har jag hållit på med i massa år och försökt göra det. Och det här är en jättekrånglig bild. Men jag vill bara visa att det finns miljontals olika produkter. Det finns hundratusentals människor som i hela världen under det här senaste har varit inne i sådana här studier som ska göra, förutom att man ska sänka blodsockret, också se till så att man skyddar hjärtat. Och det har varit vårt största utmaning under de senaste åren. Självklart är det så att vi ska inte bara sänka sockret, utan vi ska också se till så att vi påverkar andra faktorer. Det är viktigt att komma och tänka blodtrycket, rökning, blodsockerna, fettman och att man ska vara aktiv. Det handlar egentligen inte om att vi ska bestämma att alla ska ha samma blodsockervärde. Att man ska komma ner i blodsocker. Utan vi ska se till så att du har bra livskvalitet. Att du får rätt blodsocker. Och då gör man det på olika sätt. Och det här har jag försökt översätta bilden lite grann, för den är precis ny. Vi ska se till att bedöma varje patient, se till vilka sjukdomar man har i övrigt. Och så ska vi försöka kartlägga speciella faktorer. Har man högt socker, är man fet, har man andra komplikationer, och ska vi göra en behandlingsplan tillsammans med patienten. Hur många av er som har diabetes har suttit och diskuterat vad ni ska få behandling tillsammans med doktorn? Alldeles för få egentligen, va? Och det här är viktigt, att vi gör en plan tillsammans. En smart plan som ska vara speciell för dig, den ska vara mätbar, det ska vara tydligt att mäta vad har jag för mål. Det ska vara en acceptabel mål, man ska veta och det ska vara rimligt. Man kan inte sänka blodsocker så snabbt som helst. Och det ska vara realistiskt. Jag kan inte tänka mig att alla ska få samma blodsocker. Jag kan inte sänka blodsocker för alla lika mycket, kanske på en 3-månadersperiod. Och så ska det vara tidsbegränsat. Man ska veta att det här vill jag uppnå inom 3 månader. Och så går man vidare, tillsammans genomför man planen. Och så följer man upp det kontinuerligt, helst inom 3 eller 6 månader. Och så utvärderar man och så kör man så här. Då ska man gå runt i cirkeln. Just med målet att förebygga de här komplikationerna jag pratar om och se till så att du mår bra med ditt blodsocker. Ja, jag sa att alla ska inte ha samma blodsocker. Alla ska inte ha det här snittvärdet 52 som det heter i snittblodsocker. Utan vi måste tänka på, några ska ha mer intensiv behandling, några ska ha mindre intensiv behandling. Är jag så att jag har en lång återstående livslängd, får jag diabetes när jag är 40 år eller när jag är 5 år, ja, då ska man vara väldigt intensiv. Då ska man se till att man får ner blodsocker. Kommer jag kanske, får jag diabetes när jag är 85, ja, då kanske jag inte ska vara så intensiv. Då kanske, inte ska, kanske är det så att medicinerna blir mer besvär än att faktiskt sockret är lite högt. Har man haft diabetes, fått det nyligen, så här, då kan man vara intensiv. Har man andra kärlsjukdomar,
är man frisk, ja, då ska man vara intensiv. Men har vi en patient som har andra körkrav, svåra sjukdomar som kanske är dement, då vill jag inte heller sänka socker så mycket. Så att man får ta hänsyn till alla de här sakerna när det gäller att titta på vad ska jag ha för mål för min diabetes. Finns det risk att jag får behandlas och får för lågt blodsocker? Har jag haft diabetes länge? Kommer jag förväntas leva länge och har jag andra sjukdomar? Så att det är mycket att ta hänsyn till när man ska fastställa vilket mål man ska ha. 1921 kom insulinet. Den här grabben är den första som fick insulin. Och efter bara några månader så blev man ganska välmående. Man kan inte tro att det är samma människa. Det är faktiskt så att den här mannen, den här grabben, han hade ingen insulinproduktion. Han var en typ 1-diabetiker. Hans kropp liksom bröt sönder. Han kunde inte ta upp sin energi. Hur mycket man ger honom mat, hur mycket saker, se vad saker, men det tog inte upp i kroppen. Tog inte upp i musklerna. Han fick insulin och kunde efter några månader bli ganska välmående. Levde ganska länge faktiskt. Så att det är inte så långt tillbaka. Det är faktiskt bara 100 år som vi har haft det här. Och klart, diabetes har ju funnits tidigare också. Vill man träna så är det ganska bra att promenera, träna vad jag säger, varannan dag. För då har man bäst effekt över hela veckan. Så att det kanske inte är så bra att ta den lång promenaden bara på lördag eller söndag. Men det kanske är bättre att lägga spritt över veckan så man då får ett bättre effekt. Och redan korta pass, att jag står här och pratar, är en typ av träning. Och det har också blodsocker. Alltså korta pass sänker blodsocker. Ja, och ställer man sig upp, stilla sig och står vid ståbord, så är det också en sak som gör att man kan sänka. Och man har sett studier på kraftigt överviktiga. Står de upp och jobbar 20 minuter. Två minuter och gör det på 20 minuter. Då får du också väldigt stor effekt på blodsockersänkning. Och så är det. Shadan. Om man begränsar sig hela tiden, jag får inte äta det och jag får inte äta det och jag måste äta det och jag måste inte äta det, då blir det väldigt, väldigt svårt. Först och främst, vi måste ha livskvalitet. Vi måste njuta av maten. Maten är viktig. En viktig del av vårt liv. GI och GL. Glykemisk index. Lågt GI. Då är det livsmedel som höjer blodsockret för långsamt. Och det är det som vi är ute efter. När man har diabetes, man ska äta saker och ting som höjer blodsockret väldigt långsamt. Och stannar. Alltså blodsockernivån blir väldigt jämnt. Tills man äter nästa måltid då. Och livsmedel som har högt GI, det är snabba kolhydrater som höjer blodsocker väldigt, väldigt snabbt. Och det är läsk, godis, bakelse, allt som innehåller socker. Och jag brukar kalla läsk för flytande glukos. Det är flytande socker. Det går in i magen, ut i blodbanan på en gång. Och ger jättehöga blodsockervärden. GL, glykemisk låg. Och det är en glykemisk belastning då när blodsocker påverkas av en normal portion av olika livsmedel. Och då räknar man liksom till exempel GI för potatis är högre än pasta, men GL är lägre för potatis. Och det som jag pratade om, det som höjer blodsockret för snabbt, det är till exempel om man dricker läsk eller om man äter choklad eller vad det är, godis eller så, höjer blodsockret jättesnabbt. Och sen vad händer då? Det här är normal blodsockerkurva. Då kommer det att hamna under. Det är då man blir sötsugen oftast. Kanske ni har lagt märke till. Om ni äter någon en godisbit, då blir man sugen på en till och en till och en till. Men om man låter bli, då är man inte sugen, för att blodsockret åker inte det där berg-och-dalbanan. Men om man äter en fullkornsmacka, så det höjer blodsockret väldigt långsamt. Så det stannar i kroppen. Och det tar lång tid tills blodsockret hamnar här. Det blir jämnt och fint, blodsockerkurva. Och det heter glykemisk index. Och vi ska ha låga sådana. Det är väldigt, väldigt enkelt. Jag tror att vi människor, vi krånglar till det ibland. Vi tror att det liksom det värsta dieten ger bästa resultat. Och så är det inte. Det är väldigt enkelt. Välbalanserat kost,
att man får i sig rätt mängd energi och viktiga näringsämnen. Det är de där tre som vi är ute efter. Och som jag berättade från början, långsamma kolhydrater är väldigt bra. Och det finns i grönsaker och rotfrukt. Färsk frukt och bär, råghavre, fullkorn, majs och quinoa och linser och bönor. Och faktiskt bönor, det finns studier att visar att det påverkar blodsockret väldigt, väldigt positivt och kan till och med sänka blodsockret. Så om ni är ute och äter någon, oftast pasta ute är vit pasta. Så jag rekommenderar att man tar 2-3 skedar med bönor och har det på pastan. Istället för att ha jättestor portion pasta, då kan man hälla lite pasta och resten bönor. Så då kan man få jättefina blodsockervärden. Och det fettet som är bra för alla är enkel- och fleromättat fett som finns i fettfisk. Som lax, makrill, sik, avokado, nötter och frön, ägg och oliver, raps, olivolja och kallpressat kokosfett. Sen har vi proteiner som linser och bönor kommer dit också för att det är många som väljer bort kött och kyckling eller fisk och skaldjur så då kan man ersätta med linser och bönor för att få i sig proteiner. Det är ganska vanligt nu med veganer och vegetarianer. Så. Och någonting som jag har lärt mig med tiden att det är jätteviktigt att äta regelbundet. Det är ju så. Det är liksom viktigt att äta regelbundet. Och äta regelbundet behöver inte vara liksom vad ska vara en stor måltid hela tiden. Man kan ta en frukt emellan bara för att inte få den här blodsockret ska inte dala så mycket att man känner av att jag måste ha någonting här och nu. Så det är jätteviktigt att äta regelbundet. Och det gör så också, när man äter regelbundet då äter man faktiskt mindre till måltiden. Och jag kommer tillbaka, väl balanserat, små portioner, det är A och O. Vi äter alldeles för mycket, vi har för stora tallrikar. Alltså tallrikarna blir större och större. Nu på restaurang liksom, det kommer ut så här stora tallrikar. När jag var liten, det var nästan som assietter vi hade. Och man tänker liksom, när man äter hemma, att man tar fram de minsta tallrikarna. Och så, för att om man har en stor tallrik, maten ser inte så mycket ut på tallriken. Det gör inte det. Då är det bättre att ta en assiett, och sen det ska vara proppfull, men det är ändå inte så. Och sen att man ska liksom bestämma sig att när man känner sig ganska mätt, inte proppmätt, ganska mätt, att man ska sluta och ta en gång till. Om vi tuggar mycket, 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 så då kommer vi få, hjärnan få signalerar att faktiskt få signalen att man är mätt. Men om man äter snabbt, för snabbt, hjärnan hinner inte riktigt med. Så då kan man få lite ont i magen, då vet man att man är mätt. Då har det gått liksom för långt. För att det måste finnas en balans mellan kalori in och kalori ut. Det som vi äter och det som vi blir av med. Jättemycket och rör på sig lite. Då går man upp i vikt. Det är väldigt enkel matematik. Om man vill gå ner i vikt, då måste man ta mindre mat och röra på sig mycket mera. Och det är det som händer. Ofta man hör att ja, jag äter ingenting men jag går inte ner i vikt i alla fall. Ja, det beror lite på liksom. Kanske man tror att man äter jättelite. Om man säger jag äter bara en gång om dagen. Ja, men kanske man äter jättestor portion. Plus att man äter massa små rätter som man inte har tänkt på att det är kalorier under dagen. Och sen man har inte rört på sig så mycket för att bli av med de där kalorierna. Då går man upp i vikt. Och vad man tar till maten också har väldigt betydelse. För att om
om vi räknar ut det här, hur mycket kolhydrater som omvandlas till glukos i kroppen, i tunntarmen, så den där stora portionen pasta, som är vanlig portion egentligen för många, det innehåller 50 gram kolhydrater. I köttfärsen kan vi kan ha 4 eller 5, beror på vad det är för sås. Och sen om vi tar en öl till det eller så, då måste man räkna in det som kolhydratmängd. Så då blir det plötsligt jättemycket kolhydrater som omvandlas till glukos i kroppen. Istället för att äta så, att ha de där grönsakerna som tillbehör, man kan faktiskt tänka lite annorlunda. Ha halva tallriken med grönsaker och tillbehören ska vara proteiner och kolhydrater. Och bästa drycken någonsin, det är vatten. Med citron, lime, gurka, om man inte gillar bara vanlig vatten. Det som finns evidens för är det här nordiska näringsrekommendationerna. Det är liksom, det finns studier man har kollat upp. Och det finns tyvärr, när det gäller diabeteskosten, finns inte så jättemånga studier om det. Det finns medelhavskosten, finns en studie om att det är bra. Och, men det kommer därifrån. Om ni undrar över någonting, så då är det bra att gå in på Livsmedelsverket och kolla. För att de uppdaterar ju efter när det kommer stora studier. Och det är tyvärr så. Det enda, saker och ting ändras hela tiden. Ett tag var rödvin jättebra. Ett glas per dag. Och sen var det inte alls bra. Liksom man måste ju, det är så, saker och ting ändras utifrån de studier som kommer. Så det gäller att hålla sig lite uppdaterad. Men lite sunt förnuft också. Grönsaker är väldigt bra. Det är mindre bra med, eller mindre bra, det är ganska dåligt med socker i maten. Jag tittar efter nyckelhålsmärka, för att då är det Livsmedelsverket som har kollat upp att det är tillräckligt med fibrer i maten. Ja, sammanfattningen. Äta regelbundet. Nyckelhålsmärka livsmedel är jätteviktigt. 1,5 kilo frukt och grönsaker. Det är många som säger, oj, 1,5 kilo, hur kommer man upp till det? Jo, det gör man. Om man har 2 stora nävar grönsaker till frukost och middag plus 3 frukt per dag, man kommer faktiskt dit ganska lätt. Och sen magra mejeriprodukter. När man har diabetes, då är det inte bara blodsockret vi ska ta hand om. Blodfetterna är lika viktiga. Så magra mejeriprodukter.